Det smakar ganska bra. Konstigt mot också. Men jag kommer bli jävla puffad. Håll på öga eller? Gello! Jävlar vad det small. Precis när jag gick fram också. Jag var precis bakom. Jag gjorde en Adam. Jag var precis på några ramar ner. Aj, aj. Tror du det smäller? Boom, boom, boom. Mr. Bombastic. Ja, han har en granat. Chans var han. Han smäller snart. Jag tror inte han smäller. Nej, gud. Det är inte så roligt att stå bakom en grill. Han ska göra det. Han ska ju höras en bit i alla fall. Där kommer han!